Jag heter Ove Larsson, bor i Fugli, ligger utanför den norra delen av Trelleborgs kommun, utanför Vellinge. Jag samlar lite, jag är även lantbrukare och samlar lite på veterantraktorer. Jag har väl 24 stycken nu och det är lite varierande. En del svenska traktorer och sen har jag varit i USA nu 5 år i sträck och köpt lite amerikanska modeller. Så det är lite John Deere och det är någon Farmal och det är någon Minneapolis Molin och sådär. Det är de svenska, det är Volvo, BM och det var jag med någon Oliver, det kommer också från USA. Jag kommer utanför Chicago och det är någon som heter, Wilkes Classic Tractors. Ja. Det är någon traktorhandlare utanför Chicago som jag köpte den av genom Tröskröjer för 2 år sedan eller någonting. Jag hittade den på deras hemsida och så ringde jag till Tröls och så körde han hans kontakt i USA och körde och hämtade den. Jag tror det är inte de första, jag tror de började bygga dem redan 47-48, så det är väl någon, jag tror det är någon in på början av 50-talet. Ja. Men jag har inte numret i huvudet. Små grejer, det läckte lite diesel då för någon grejer, någon packning och sånt, men alltså det verkar inte vara någon större grej.